Jag är här idag och ska prata lite grann. Jag har till och med fått ett papper där det står prata, snacka hela tiden. Så att, skyll inte på mig om jag pratar för mycket. Det här på pappret.
Vi börjar med bromssvängen och tredje plats, Erik Spanien. Hej Marie! Det här är skitsnyggt. Tvåan, Anton Lindén! Wow! Och nu vinnaren av mina stickers. Felix Forsberg! Ett, två, tre lag. Okej, är ni med? Bra jobbat, grabbar! Bra jobbat! Skaka mer, skaka! Oj! Lägga alla på 10 då. Kom igen nu, Danne. Ja, då förlorar vi. Ja. Så klart! Nej, nu jävlar. Ja, men nu är det kört i alla fall. Sätt dig mot 10 så kommer du upp 3.